Hoho, stugan. Jag tänkte ge några tips på ett litet blomarrangemang som man enkelt kan göra själv hemma. Och då behöver man en sån här hyacint. Kan man köpa nästan på vilken mataffär som helst. Mossa. Jag har då köpt mossa, men bor man nära en skog så är det fritt fram att plocka mossan själv. Hushållspapper. Nästan alla har hemma. Jag tror toalettpapper går nog också bra. Jag har inte provat, men glitter och någon slags kruka eller skål. Sådär. Det kan vi se. Verkar just den här fastnat lite med sina rötter. Så, men jag tror inte. Annars kan man bara ha kvar den i förpackningen. Så. Är det mossa? Då brukar jag brukar köra lite så här runt om. Man behöver inte vara så noga. Man kan göra lite. Det finns liksom inget rätt eller fel här. Utan om man själv tycker det blir fint. Jag brukar köra ungefär hälften. Då river man av ett ark så här. Man kan använda sax, men jag tycker det är enklare att bara riva. Jag tycker att eftersom att snöflingor inte är perfekt runda så tycker inte jag heller att de här måste vara det. Utan så kör du bara lite runt så det blir som snö och mossa. Här kan man också bara liksom. Det finns inga regler utan man kan göra lite som man vill. Antingen kan man ju dekorera bara själva krukan. Men det går jättebra också att ta hela växten. Så nu ramlar det lite snöflingor, får man bara se till att man får upp dem igen. Så. Så har man ett litet blomarrangemang här som kommer bli superfint och verkligen hjälpa till att skapa julstämning. God jul! Hej hej!